Det är mycket huvudbry efter den här presentationen. Ja. Kanske. Det är mycket att ta in. Ja, det, jag kastar mig ju mellan många olika saker. Ja, jag vet det. Det är så mycket spännande så jag får knottra. Men om du skulle välja en sak, eller en förändring som vi står inför den kommande decenniet, och peka ut som den viktigaste. Mm. Vad tror du det är? Ja, alltså jag tror att det handlar väldigt mycket om det här existentiella. Faktiskt. Nu har jag pratat så himla mycket text, så det är väl ingen som trodde att jag skulle säga så. Men jag tror att vi har kommit till vi har omvärderat ganska mycket i livet hur vi vill ha det. Och jag tror att det kommer att driva en massa av de andra sakerna. Alltså att där kommer det också en, vad ska jag säga, att vi kanske väljer andra plattformar och vi satsar på annan typ av tech och så. Men det är mycket den här frågan, hur vill jag leva mitt liv? Och hur, liksom, att man har tänkt på det. Vi har ställt sig inför liv och död på ett sätt som vi inte har gjort tidigare. Så jag tror man är mycket mer varsam med sin tid och kommer att bedöma saker som man vill göra i livet på ett helt mycket mer planerat sätt. Mm. Jag hoppas verkligen du har rätt. Ja. Ja. Fler frågor till Charlotte. Jag har mycket att ta in. Och jag vet att jag ska vänta med att köpa kanot till när svampen har kommit in på den marknaden. För att det så kan väldigt köpa lite svampar. Ja, jo, jag kan hålla. Vad säger ni? Passa på nu när vi har Charlotte här framför oss och fråga om framtiden. Nu har de frågat så mycket idag. Så nej, det jag förstår, ni är lite trötta. Men du citerar Elon Musk här. Mm. Och då frågar jag personligt, vad ser du det mest, eller det här riskfyllda och järva, vad har du framför dig? Som framtidsforskare. Ja, precis. Som där jag ska ta risk, eller? Ja, lite så. Ja. Ja, alltså det har jag ju mycket i mitt eget bolag eftersom jag har startat upp faktiskt ett sånt här exempel på en vertikal plattform. Så det är väl en stor risk men också en möjlighet. För att, alltså jag ska säga så här, jag tror ju också att det här som jag har pratat ganska mycket om med att det är få personer som sitter på mycket kapital. Och jag tror att vi kommer kräva en omsvängning av det. Och det som är häftigt är ju att den här typen av plattformar och med ny typ av teknik där du kan ha säkrare så att säga, kontrakt och mellan människor där du inte behöver ha någon person som kan tjäna så mycket pengar. Men den transparensen blir så stor. Så att du kan inte tjäna pengar på andra på det sättet. Det är ju, för det är ju det du, när du har en möjlighet att lite så här dölja delar av affärsmodellen eller så. Så det är ju det som skapar de här gigantiska bolagen. Så jag tror vi står också i en tid där storbolag, alltså hela idén om att jobba i väldigt gigantiska bolag är mindre attraktiv. Och det är mer, man vill bestämma mer, man vill ha mer frihet och oberoende. Och egentligen hela den här idén att jag ska börja jobba på ett bolag där jag ska ha en chef som ska bestämma över mig. Klarar man som företag att skapa den känslan att jag bestämmer själv så kommer man bli framgångsrik. Men de som lever kvar i det där att det är någons jobb att tala om för mig vad jag ska göra. Nej, det kommer inte att funka. Spännande. Ja. Ja. Så där tror jag man ska ta risken och våga liksom tänka väldigt nytt vad det gäller organisation och så. Ja. Jag ska bara repetera frågan för filmningen. Ser du att statens ansvar minskar och företagen i takt med att företagen ökar just för hälsofrågan, ta ansvar för hälsofrågor? Skolan. Ja. Mm. De tar mer ansvar för helheten. Mm. Ta ansvar för helheten av livet egentligen, skola, hälsa. Jag tror verkligen det. Och jag tror jag har faktiskt skrivit ett kapitel om det här i en bok som handlar om framtidens välfärdssystem. Och som just tar upp, nu ska jag säga, det finns fyra olika scenarier där det är lite olika extremt. Men i alla scenarier så ser vi faktiskt att
För det är så, företag är mycket skickligare idag på att vad ska jag säga, bygga kapital än vad nationer är. Och när vi har också ett läge där bolag, för det som händer nu är ju att vi lever i en tid där vad ska jag säga, vi beskattar ju arbete, men vi har ju inte ett sätt att beskatta någon, vad ska jag säga, teknik i företag. Och när du bygger upp företag med kanske färre och färre människor och mer teknik, så har du mindre beskattningsbara medel. Nu tror jag att det här är ju såklart en jätteviktig välfärdsfråga att börja fundera över. Hur kan vi till staterna eller till nationerna tjäna pengar på ett annat sätt framåt? Men det här är inte någon snabb rörelse. Så att, ja, jag tror att det till och med kommer gå så långt. Så att, jag menar, idag i skolan så använder ju eleverna Google för att göra projektarbete. Alltså, Google vet ju jättemycket om vad olika elever kan i Google Classroom och de här olika lösningarna. Alltså, vad är det som säger egentligen att dels faktiskt att man fångar in de här tidigt barnen som man vill rekrytera. Men också att du kanske inte... Vi har ju en väldigt uppdelning det här med att man ska gå i skolan och sen så gör man det ganska lång tid i livet och sen är man klar och så jobbar man. Alltså, vi behöver få en uppbrytning på det där man förmodligen både kanske kommer kunna få betalt också när man är yngre. Det är väldigt kontroversiellt, men jag tror faktiskt att det kommer att hända. Men också att du lär dig väldigt mycket mer över tiden och jobbar lite, pluggar lite, pluggar och jobbar. Alltså, vi kommer sudda ut det där väldigt mycket mer. Och då blir det så att företagen får en mycket mer aktiv roll i det. Och det blir ett sätt att som vara attraktiv som arbetsgivare. Så ja, jag tror man kommer kunna välja bolag nästan som ett land. Alltså, jag väljer ett välfärdssystem i företaget. Så det tror jag. Väldigt absolut. Intressant. Väldigt. Mm. Ja. Varsågod. Förlåt. Borde vi bryta upp mer företag? Ja, men det är en väldigt klok reflektion. För att du kan nästan höra att jag säger saker som man skulle kunna tolka som att jag tycker det. Och det, så är det. Att jag tycker att om vi låter enskilda bolag bli för stora så tror jag inte att det är bra för världen. Utan jag tror att det är bra med... Nu har vi de här fem storbolagen som är som världens tredje största ekonomi. Och det... De ska nog inte bli större än så. Då behöver vi se till att det kommer upp andra. Vi har ju sett en förflyttning där vi å ena sidan har väldigt många fler småbolag och så har vi de här gigantiska bolagen som har blivit väldigt mycket större än vad vi någonsin har haft tidigare. Vi har aldrig tidigare i historien haft företag som sitter på så mycket kapital. Så där tror jag att det är liksom mitten. Vi måste fördela de där resurserna på ett mer... jämnt sett. Och det är jag övertygad då att till exempel blockchain och den typen av tekniker kommer kunna möjliggöra faktiskt. Intressant. Så förut, det är ett sätt att hota demokratin egentligen, det du säger. Att ja. Om företagen blir för starka, så är det inte länder som blir för starka utan företag istället. Ja, och de bestämmer ju då. Och då blir det ett hot mot medbestämmandet. Ja. Ja, vi ska bryta här. Men jag måste ställa en supersnabb fråga. Den är oundviklig. Hur räddar vi världen på 4 dagar? Ja, jo, men då, vi tar ett världsproblem och så hittar man en massa olika... Och helst ska man komma från lite olika håll och ha olika synsätt. Och jag tycker vi har pratat om det så länge, men nu måste vi bara börja med det här. Att sätta ihop någon som är duktig på teknik med någon som är duktig på affär, med någon som är duktig på människor. Och få de här och lösa problem. Så löser vi faktiskt stora problem på 4 dagar. Så det är det vi gör i det här programmet. Samverkan och bryta murar. Ja. Tusen tack, Charlotte.